Sommarjobb och går runt och plocka skräp. Fy fan, vilket gudomligt jävla jobb. Alltså, ditt sommarjobb är en promenad. Du ska vara... Oh my god, alltså. Ditt sommarjobb är en promenad. Var glad. Ja, exakt. En annan har ju ett jobb med... Hör och häpna. Ansvar. Som man måste beakta. Trust me, when you get into adult life sen, alltså. 660 kronor för att promenera en hel dag. Ja, och sen skatten på det. Jag kan säga så här, it's a good fucking... It's the bargain of the year. Det är bara att vara glad. Okej. Okay. Frågan är hur nära vi ska gå. Ingen skatt. Hobby. Hobbyverksamhet, alltså. Behöver inte skatta, vi ska se. Oj. Så. När kommer FBRP 3.0? Vi vet ingenting. We are waiting for it. We are waiting. Jag hoppas att det kommer idag. Men, I don't know. Det kan komma när fan som helst. Det kan komma imorgon. Det kanske aldrig kommer idag. Det kanske kommer klockan 3 i natt. Vem fan vet? I don't know. Ingen vet. Ingen vet. Det är så hemligt. Det är så fucking hemligt. Det kanske kommer om en vecka. Ja. We don't know yet. We don't know. Vi sitter här och uppdaterar FBRP-portalen varje dag för att se om det kommer. Den här jäveln ska jag panga på. Han brinner ju. Jag ser ju knappt någonting. Ska vi se, han är snabb vet jag, så att vi skjuter där. Ja, nu då. Oj, varför svänger jag så där mycket för? Men det blir fan bra i och för sig. Och nu då. Oh! Miss. Fan, han var inte så jävla snabb. Han har den båten jag hatar mest. Vi ska ligga med fören mot de här små jävlarna. Full back! Boom. Hör nu då. Nej, han är lite närmare nu. Fan. Åh, jag är så dålig. Over penetration. Åh, underbart. Tut. Åh. Nu kommer han och ska börja elda på mig här. Alltså, på riktigt. Alltså, de här, rätt i citadellet. Då blir det fan fin damage alltså. Kom nu då. Bam! RP-torsk. Ja. Jag tror fan att det finns mer tittare som är mer beroende av RP än vad jag själv är faktiskt. Jag tycker RP är svinkul. Men det är liksom... Jag vet, för vissa människor blir det typ deras fan second life alltså. Nu då, din jävel. Din jävel! Svänger han alltså? Kom då. Åh! Måste skjuta lite längre ner. Typ där. Det brukar vara ganska lagom så, men nu tänker vi där. Åh, vad han kommer få äta torpeder nu! Oh, aj, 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 aj. Nu ska vi se. Alltså, jag vill ju så jävla gärna ha den här killen alltså. Testa lite där. Nej, det kommer inte bli bra. För att han svänger undan dem där. Träffade en. Oh, men ganska nära. Inte helt värdelöst spelat av mig för en gångs skull. Vi kan ju se om vi kan få ner honom nu då. Ska det komma en uppdatering? Ja, precis. Det finns en uppdatering som heter FBRP 3.0. Men det vet inte ens om den kommer idag. Alltså, utan jag hoppas bara det. Alltså, det blir remake. Fan! Någon tog killen av mig. Ja. Men det är så det blir det här spelet. ...6400 damage har jag gjort. Rock'n'roll, det är bra grejer. Nu ska vi se. 4 stycken båtar på väg in till
A. Vi kanske ska skita i A. Måste bygga sig. Nej, det är en remake på script och på servern och liksom hur saker och ting funkar och interiörer och ja, allt möjligt. Kom nu, nu ska jag nysa. Okej, så här. Behövde inte ni se den? Oh my god! Kan man bara slida ner lite och sen slider man upp igen. Ja. Jävlar. Vilken jävla nysning alltså. Det är jobbigt bara att det är lite delay på den här, så måste jag bara ner. Då kommer det fan ta lite tid alltså. Fan, ska vi gå in på A eller? Smooth. Jo men det är jävligt smooth alltså. Jag ska se, jag är så glad för mina overlays alltså. Jag är en sån jävla overlay-nörd. Ja, men det var fan skönt. Wipar man spelarna också. Jag vet inte om det kommer bli någon wipe. Men generellt sett vid större uppdateringar, då brukar... Jag tycker att det är bra om man wipar servern en gång i halvåret liksom. Alla får börja från en början med ekonomi, pengar och allt sånt där. Man får skapa om sin karaktär och så. Jag tycker det är bra. Jag vet dock inte hur de kommer göra nu. Om det blir någonting. I don't know alltså. För mig spelar det ingen roll, men jag tappar ju, om de skulle wipa, då tappar jag fan 160, jag hade fan 170k på Bjuka typ. Alla pengar jag farmat ihop. Och det gör ju mig jätteledsen eftersom pengar är allt. Eller? Eller? Vad hade du gjort om 170k? Jag hade lånat ut allt till någon. Kom nu då. Oh my god! Nej. Jag hade lånat ut allt, skrivit ett brev, sen wipas det och sen så kommer jag kräva in pengarna efter wipen. Det hade jag gjort. Det var kul alltså. Vad fan är det som händer nu då? Det är nog bara bäst att dra här. Vad ska på? Nej, men alltså det är typ så här. Och jag har redan lagt 40k på mitt motellrum. På Bjukas motellrum. Så I don't know alltså. Kom nu kommer torpeden här. Ja men det är liksom 40k på motellrummet. Det finns ingen bil jag vill ha på servern. För jag tycker bilar är typ det tråkigt som finns i IRL. Jag kommer bli tvungen att köpa en biljävel IRL. Men jag är totalt ointresserad av bilar liksom. Alltså datorer, ja men då snackar vi. Det är superkul och intressant. Men bilar, nej. Så jag inte, alltså det är det enda man kan köpa i RP:et liksom. En bil, typ. So I don't know. Alltså jag skulle fan behöva hjälp med bil. För jag är totalt ovetandes liksom. Om bilar. Jag funderar på typ en Fiat 500. För jag behöver liksom... Jag bor i Stockholm. Och jag vill inte ha någon... dyr jävla bil. Jag kommer knappt köra. Jag kommer köra den en gång... varje helg. Ah! 18k! Sitt ner i din båt! För du åker båt. Ship is on fire. Ja, det skulle vara jättebra för att jag har faktiskt ingen aning om vad jag ska köpa. Jag funderar på att köpa typ någon bil som är 4 år gammal och har gått lite mil liksom så här, köpa en bensin, men det är också så här, de ändrar reglerna. Först så alla ska ha diesel, så jävla bra, sen bara en diesel är skitdåligt när vi kommer fram till en utredningsrapport, så nu höjer vi skatten på dem. Man bara, but fuck off liksom. Men alltså, jag vill ju bara ha en bil så jag kan åka till flygfältet liksom. That's it. Jo, det finns ju, men det är i längden är det inte så nice alltså. De där bilparkerna och sådär. I don't know. Fan vad jag blir pushad av de här jävlarna alltså. Han skjuter ju bara små bulor på mig. Vi får ju göra lite zigzags.
Okej. Nu gör vi så här, nu går vi på hårfronten på den här jävla. Jag är ganska bra secondary, så jag kanske kan njuka ner honom på det. Den släcker vi. Kommer säkert få en till, eller det kommer vara ett dåligt beslut. Varför sätter han mig inte i... Varför använder han inte mainkanon? Han skjuter på någon annan. Okej, det är så nära så att jag borde... Okej, han får så ut mycket stryk. The ship is on fire. Han dog inte av mig dock. Där har vi en liten jävel. Undrar hur mycket torpedad jag kommer bli igen nu då. Vi ser. Testar vi lite. Fuck off. Enemy destroyer sunk. Well done, commander. Den här kan jag skada hårt alltså, om jag har tur. Problemet är att han har säkert lagt torpeder någonstans här som jag kommer få äta. Han är så snabb alltså. Åh, någon fick en bra träff. Där kommer de. The ship is on fire. Enemy cruiser sunk. Fan också. Det kommer ett fucking flygplan! Vad fan? Skjut ner den där jäveln innan de... Ja. Du spelar Sea of Thieves? Nej, jag vet inte, jag har inte fått... Det är ingen som har frågat mig om jag vill spela med dem. Ja, jag kommer fan gå ner... Kan jag få ladda upp min båt lite? Jag tror den här jäveln vill... Åh, han är så sugen på mig alltså! Får han en träff i mitt Citadel nu är det GG alltså. Då är det fucking godnatt. Jaha, om du vill spela Sea of Thieves. Skulle fan kunna göra det alltså. Det skulle vara kul. För jag kör klart den här matchen så kan vi lira om du vill. Gör det. Dra ihop några. Annars så kan vi, annars får vi chickibrika oss ut på de sju haven bara. Det skulle vara svinkul, Filip. Vi gör det. Brom, sa vi bara. Ja. Kommer den här jäveln igen här? Kommer han med sina jävla flygplan? Där har han däktat till mig. Kommer han svänga in här? Gör det. Åh! Lär dig sikta! För fan! Fan vad nice. Han har dock några kvar. Kommer in för nästa runda här. Svänger vi andra hållet. Ja, jag älskar Sea of Thieves, är så jävla kul alltså. Fucking älskar det spelet. Bra nu då. Nej, han träffade han. Men det gör ingenting. They are dead. They are dead. Okej. Okay. Den här skulle vi kunna sänka. Han kommer ju dö av någon annan nu dock. Men ja. Vad med det? Janne här borta. 4 kilometer bort. Inga problem. Löser det. Det borde vara en aircraft carrier här borta någonstans. Vem är det då? Who is that?
Fan, jag har ändå fått in några kills i den här rundan. Om jag kan kappa den här så kan det nog fan bli lite fina, lite fin XP till pappa Simon här. Man får inte kalla sig själv och pappa, förlåt, jag glömmer bort det. Ska vi se. Our victory is in sight. Bra. Var är hangarfartyget? Säkert här nere någonstans. Långt ner. De är och letar, det är bra. Skulle vi gissa på att han är här nere någonstans alltså. Japp, han är här nere. Our victory is in sight. Flygplanen kom därifrån. Hur fan får cap på den här alltså? Cap. Boom. Nej, det håller ju inte. Alltså, jag spelar bara det spelet för att nu jävlar bara vara hemsk alltså. Hemsk. Den kommer användas typ en gång varannan vecka kanske. En gång i veckan. Roadtrips. Nej, för fan. Alltså, om jag gör roadtrips, då tar jag mitt flygplan. Jag åker inte bil. Nej, men citybil. För att kunna ta mig till flygfältet, handla. Den får gärna vara energisnål, bränslesnål, låg skatt. Inga... Ja. För en överkomlig peng, alltså. Jag vill inte betala mycket för den. Den kommer fan bara stå, alltså. Nu dör jag han ändå. Fuck. Så. 10-20 tusen. Nej, jag kan lägga liksom 50 liksom, om det är så. Jag vill alltså ha en bra bil liksom. Bra jävla bil. Åh, jävlar. Nice! Och helst hos en bilhandlare. Jag vill inte handla av någon jävla privatperson alltså. Någon jävla kikebriki liksom. Ja, det är bra bil. Och sen så har de spilt kola där bak. Och så kommer det rosta och visa sig om ett år liksom. Fuck det. Nej, bilhandlare. Och gärna med typ såhär 2 års garanti, alla fel. Jag är som... Ja, men alltså något sånt. Jag vill, alltså... Ingen huvudvärk.